Sebastian Larsson, ni ska till Bern Arena möta Örebro. Tankar inför matchen? Kul med match igen. Självklart, de kommer ganska tätt här nu under en period. Och det är alltid roligt. Såklart är vi nöjda med att vi fick med oss 3 poäng senast, även om vi fortfarande känner att det finns en hel del att jobba på som vi har gjort här under de här dagarna. Och hoppas på, självklart på en ny 3, men även en bättre 90 minuter spelmässigt. Konstgräs nu igen då. Det var lite tufft mot Norrköping på konstgräs, åtminstone första halvlek. Hur tänker ni där? Nej, alltså det, jag vet inte. Det är ju vardagen liksom. Det är mycket konstgräsmatcher och man måste anpassa sig. Så enkelt är det. Vi är väl ett lag där generellt man tycker att gräs passar oss bättre. Men som vi visade förra året och bitvis mot Norrköping också, så måste man klara av spel på konstgräs. För det är så pass många matcher under en säsong i Allsvenskan på det underlaget. Örebro letar fortfarande efter sin första 3-poängare. Ni kommer från en 3-poängare. Mm. Är det någonting som man tänker på eller försöker man bara lägga fokus på sitt eget? Nej, ja, för vår del så är det klart att man tänker på att få den där första 3:an. Och vi fick den mot Sirius, vilket var väldigt skönt. Det känns som att man kommer igång. Serien har liksom kickat igång på riktigt och man ser fram emot de matcherna som kommer. Jag funderar dock inte så mycket på hur Örebros resultat har varit hittills, utan det tror jag är farligt. Man får ta varje match för vad den är och titta på deras kvaliteter som lag och se vad vi kan göra för att svara. Härligt med match i svensk sommarvärme nästintill. Ja, äntligen. Det har dröjt under den här vintern och våren på lite värme, men förhoppningsvis så är den här för att stanna nu.